Femtonolfem i matet B och fyrtonolfem i matet A. De träffar avrunda publiksiffrorna till tusental. Ska vi A där? Så har vi 36376. Tusental. Vår avrundningssiffra är 6. Så det är ungefär 36 000. B. 41 936. Avrundningssiffra är 1. Och till höger är 9. Så det är ungefär 42 000. C. Har vi 19 563. Och det är avrundningssiffra 9 till bredvid. Till höger är 5. Så blir det ungefär 20 000. C. Är det, menade jag. 30 512. Avrundningssiffra är 0. Och till höger är 5. Så det här är ungefär 31 000.